Ja, Dalarna. Joakim Holback heter jag, chef för kansliet för bredband och digital agenda i Dalarna. Och vad är det för någonting då? Jo, det är en samverkan mellan framförallt Region Dalarna och Länsstyrelsen. Men vi har ju massor av andra viktiga spelare med för att kunna få ut bredband i Dalarna. Och vi har fått med, tycker jag, de allra viktigaste offentliga spelarna i alla fall. Och hur får man med dem då? Ja, vi hörde i morse här, keynote speaker, hur får man ett bra team? Och trust är ju en sak, alltså. Och tillit för att det vi gör i kansliet är till gagn för de här spelarna. Det är det handlar om. Och hur får man det då? Ja, genom att lyssna mer än man pratar. Det tror jag är viktigt. Jag är från Mora. I Mora har vi ett skidlopp som heter Vasaloppet. Det finns två saker som är viktigare än andra när man ska åka Vasaloppet. Det ena är, var är målet? Eller hur? Och det andra är, var är starten? Har man de två så är resten en barnlek. Jag är precis hemkommen, det är därför jag är lite raspig. Jag är precis hemkommen från Nepal, så jag får lov att visa lite semesterbilder för er. Och i och med det så kan jag dra av det då som arbetsresa. Det här är från Gorakshep, 2 kilometer från Everest Base Camp. De har bredband. Det tar 2 dagar för en duktig skärpa eller porter att gå dit. Eller också får man ta helikopter. De har bredband. De har täckning. Det går alldeles utmärkt att ringa där och så vidare. Så är det här en teknisk fråga? Nej. Det är det ju absolut inte. Kan de, så kan väl vi i Sverige. Är det en ekonomisk fråga då? Vi är mycket rikare än vad de är i Nepal. Ja, på sätt och vis är det en ekonomisk fråga, men det är framförallt en samordningsfråga. Hur kanaliserar vi resurserna? Hur drar vi åt samma håll? Och det är lite det vi försöker göra på det här kansliet då. Visst är det vackert? Ja, var är vi då i Dalarna? Ja, det här är våran extrapolerade utvecklingskurva vad det gäller 100 megabit i Dalarna. Vi ser att vi kommer i bästa fall att nå nästan 50% utbyggnad fram till 2020. Det här är inte okej. Okay. Vi måste göra någonting åt det här. Det krävs krafttag. Men sjukdomsinsikt är ju det första man måste ha. Så jag står inte här för att vi är bäst, utan kanske för att vi har sjukdomsinsikt. Det andra som jag konstaterat, det är att det här sättet som man har byggt bredband på i Dalarna, eller i Sverige då, att låt 1000 blommor blomma, det är ganska kostnadsineffektivt. Ju mindre projekt vi har, desto mindre byar så att säga som gör sin egen grej, desto dyrare per meter blir det. Det måste vi också göra någonting åt. Inte exkludera de små byarna, utan se till att vi får ett samlat koncept hur det här fungerar. Nu ska jag prata mest om mobilt bredband. Och vi har ett projekt i Dalarna som börjar med dialogmöte i Gävle. Jag vet att det har varit dialogmöten runt om i hela Sverige. Men vi var en av de första som var ut. Eller vi var väl de som var först ut då. Och sen hade vi ett regionalt dialogmöte i Falun. Där en del av er var med. Och lyssnade av marknaden. Vad är det som skulle få er att vilja investera i Dalarna då? Och kom fram till lite saker. Bland annat då att det är lite bökig myndighetsutövning och så vidare. Så det har vi gjort någonting åt. Nu har vi lokala dialogmöten. Och faktum är att jag ringde precis till vår projektledare om det här. Och faktum är att det här är lite grann planat ut. Och jag frågar, är det för att det inte finns något intresse? Nej, sa han. Det är nog för att det inte längre finns något behov. Handskakningen har skett. Folk har hittat varann och det går smidigare att bygga i Dalarna än vad det gjorde för ett halvår sedan. Mission accomplished, tycker jag. Jättekul. Vi gör också den här mätningen, sopbilsmätningen. Det som är lite annorlunda eller lite speciellt hos oss är att vi gör det. Alla kommuner gör det och vi gör det under kansliets regi. Så landstinget är med, länsstyrelsen, Region Dalarna är med och alla kommuner är med och mäter. Och vi kommer halvvägs igenom. Sen har vi den här fysisk-tekniska samordningen och Dalamodellen. Jag kommer tillbaka till den. Jag har en kommentar här kring samhällsmaster.
Samhällsmaster kommer inte att bli aktuellt före 2017-2018. För vi vill inte kasta ut ett köttben till marknaden och som säger att ni behöver inte investera någonting i Dalarna för att det här kommer samhället att fixa. Glöm det. Samhället kommer inte att fixa det. I alla fall inte för 2018. Då var det sagt. Samordnad beslutsprocess. Problemet som han har upplevt då, det är att en kommun kan ge ett bygglov som en månad senare upphävs av länsstyrelsen. Man kan på miljöenheten tycka att det finns en biotop här som är speciellt viktig. Men det kanske går bra om man gör så här. Men då kommer man på nästa myndighet som säger nej, men där får ni inte gå. Och så är det här ett kattrakande. Va? Det vi försöker göra då, det är att sätta alla tillgängliga myndigheter i samma rum. Höra samma bakgrund samtidigt. Och på så sätt så kanske man kan hitta vilken bergstopp som faktiskt skulle funka. Ur fiskesynpunkt, luftfartssynpunkt och så vidare. Då. Så att man gör besluten parallellt istället för sekventiellt. Behöver inte orda mer om det. Jag ska visa lite exempel på hur den här bredbandskartan ser ut. Och det här är alltså Rättvik. 4G-utbyggnad i Rättvik enligt bredbandskartan. Här finns det 4G. Så här ser det ut enligt Telia. Jag hade tänkt att visa alla operatörer för att vara neutral. Men nu visar jag Telia för de är störst. Och här ser det ut som det är jättebra i Rättvik. Och enligt vår mätning så är det inte jättebra i Rättvik. Särskilt inte om man bor i Vikarbyn. Där man mitt i centrala Vikarbyn har ganska dålig 4G-täckning faktiskt. Tittar vi också på bredbandskollen. Hur snabbt bredbandet är här. Så ser man, kan man ju få en ganska bra bild om att ja, det rör sig om storleksordningen 15 megabit. Och det här är ju då våra mätningar i de små, eller bredbandskollens mätningar i de små rutorna. Och sen är det ju då det utlovade upp till 50 megabit. Och jag förstår att vi inte är nöjd, säger du, som konsumenter. Ja, men går jag och köper ett par strumpor som är upp till storlek 48. Så blir jag ganska besviken om jag inte kan få på det på mina barn. Nu är inte de så små längre, men jag låtsas att de är små. Eller hur? Upp till 50 megabit. Okej då i Rättviks tätort, men det är inte okej i Vikarbyn. Eller hur? Och det här är inte bara Telia, det här är generellt. Och så är det klart att man blir lite irriterad som kommunmedborgare. Ringer till kommunalrådet och kommunalrådet vet inte riktigt vad ska jag svara på det här. Men snart så har vi ett paket genom de här mätningarna. Så här ser det faktiskt ut. Och sen har vi då möjlighet till dialog med leverantörerna eller teleoperatörerna. Det här är vad vi planerar att göra. Mycket av satsningarna inom bredband är baserade på att beslutsfattare har rätt underlag, rätt kompetens. Rätt förutsättning för att fatta bra beslut. Och därför så kommer vi genomföra en utbildningskampanj. Dels med hjälp av PTS men också internt i Dalarna. Då, för att få frågan än mer på tapeten. Och det vi vill visa framförallt är den där kartan. Gör vi ingenting, då hamnar vi i strykklass. Då blir vi sämst i Sverige. Också med i en sån här pilotgrupp som ska testa ledningskollen som planeringsverktyg. Väldigt spännande. Kan inte redogöra för det, men det är väldigt spännande. Sen har vi två stycken Vinnova-projekt. Digitalt innanförskap. Vad gör vi med alla de som inte kan eller vill vara med på internet. Och nytt och fokuserat marknadsbudskap. Nu plockar man, när man ska ansluta sig till bredbandstjänst så plockar man nu nöjeskontot. Då är det Thailandsresan som ryker. När man egentligen borde satsa eller ta pengarna ur huskontot. Lägenhetskontot. Eller hur? Och det är det budskapet vi vill komma ut med. Dalamodellen. I Dalarna bor man i byar. Det är inte så många som bor i sån här åkerlandskap där det är en gård med två hus. Och sen 500 meter bort är det en gård till. Så ser det inte ut i Dalarna. I Dalarna är det byar. Mellan byarna är det nästan ingenting. Och sen dyker upp en liten by. Därför så måste vi lösa det här med det ortssammanbindande nätet. Och
Som jag förstår så är det klart nu att vi kan använda EROF, alltså Europeiska regionala utvecklingsfonden, för att knyta ihop våra byar. Så det kommer vi att göra. 50% kommunal medfinansiering, 50% EROF. Och då kan vi börja... Ja. Jajamän, det här är nästa sista bilden. Och då kan vi börja bygga våra nät där ute. Vi har kategoriserat alla orter i hela Dalarna. Har bredband, har behov av förbindelse fram till byn, EROF, eller kan börja bygga på en gång. En till vacker bild. 3800 meter över havet. De har bredband. Ett kloster att vandra hem. Frågor? Eller ska vi ta dem efteråt? Okej. Okay.